rädda dig, älskling. Vet du, nu när jag ser dig på nära håll, ser jag att du inte alls är så söt. Men vänta lite. Sårade jag dig nu, eller? Tog du inte kritik, va? Ja, i såna fall. Babri, babri, bop. Gilla inte! Elak kommentar! Sämsta klippet någonsin! Du ska ner i papperskorgen! Jaha, nu är jag traumatiserad. Vad sjutton är det här för något? Oj, vad gott det var! Men hörni, ni mår bra! Det här var sista gången som jag kommer påverkas av grupptryck. Hopp! Jag tror jag ska gå och leta reda på min familj. Knott! Vad är det? Vad har hänt? Hörrni, de öppnade ett grymt hamburgerhåg på den hemsökta delen av stan. Alla är på väg dit. Hänger ni på? Ja! Det var allt. Spännande. Åh, läskigt. Det var en påminnelse om att enögde ville förlor. Han har det säkert bra.